Hej på er och varmt välkomna till Fire Mike på tapet. Jag har något märkligt format på den här idag. Så vi får väl ta och klippa upp den och kolla läget. Vad fan det här kan vara. Hitta något bra ställe. Här. Ska vi se. Ja men hallå, vad är det för sax? Så under tiden jag klipper så är ni ny på kanalen så tryck gärna på prenumerera. Och likea gärna videon. Nu så har jag lyckats göra hål. Men jag kommer fram till den då. Då ska vi se. Vad har vi här? Okej. En plastbit. En riktig hackare. En tratt. Tom plast. Okej. Då ska vi se. Så någonting. Okej, hur fan ska jag sköta den här? Okej, det här var konstigt. Ja, man ska i alla fall fylla denna med smet. Då ska man då dra denna uppåt ditåt så. Med fingret på den jävla vänster. Så öppnas. Jag ska se. Ah, där inne. Vet fan hur jag ska få det till synet där. Där inne. Då åker den. Där så åker den ut och in så här och tättar till det hålet. På den jävla vänster. Men det var inte så lätt att hålla det, men upp och så får man ta med tummen och trycka ner antagligen för att sluta. Men jag lär mig väl kanske att hantera den. Men det kan vara rätt smidig när man ska göra pannkakor eller något annat, så fyller man med smet och så kan man bara öppna och släppa ut skiten. Så får man en någorlunda mängd. Jag får testa och se om jag lyckas. Eller jag bara skickar den i plastinsamlingen. Men ni får ha det bra så länge. Den verkar ju vettig i alla fall så att. Jag ger en 10 av 10 så får vi se vad som händer. Ha det bra med er. Tjingeling.